Flera gånger har politiker blandat ihop skattetryck och skatteintäkt. Inte minst tidigare statsminister Stefan Löfven har stått och försvarat ökat skattetryck med ett ökat intäktsbehov. Och ibland har samma politiker talat om vad pengarna från en straffskatt ska användas till. Den senaste skattehöjningen på öl ska finansiera det svenska försvaret. Och visst kan ett ökat skattetryck ge ökade skatteintäkter. Sånt som medborgarna inte vill välja bort, öl, eller kan välja bort, elektricitet eller drivmedel till bilen, kan beskattas ganska hårt utan att intäkterna minskar. En restaurangmiddag eller ett teaterbesök däremot kan väljas bort ganska enkelt och beskattas därför inte lika hårt som till exempel hygienartiklar och elektronik. Men generellt sett är skatt ett styrmedel. Billigare alkohol bidrar till en oönskad ökning av alkoholkonsumtionen och billigare drivmedel till bilen bidrar till ett oönskat nöjesåkande med bil. Men det finns gränser. Låt säga att en stor stark på krogen säljs för 75 kronor. Det kostar krögaren 50 kronor att servera ölen om man räknar in personalkostnader, lokalhyra, råvaror, försäkringar, licenser med mera. 20 kronor vill staten ha och resten, 5 kronor, är vinsten. Den tillfaller krögarens ägare eller långivare. Det är den sista femman som är svaret på frågan varför verksamheten alls finns. Tänk att en krögare serverar 100 starköl under en kväll. Han har då dragit in 2000 kronor till staten den kvällen. Om staten istället ville ha 40 kronor för varje såld starköl skulle kunden få betala 95 kronor istället. Nu behöver krögaren bara servera 50 starköl under en kväll för att dra in 2000 kronor till staten. Säljer han mer har skatteintäkterna ökat. Säljer han mindre har skatteintäkterna minskat. I verkligheten kommer han nog sälja ungefär lika många öl, men det totala antalet krogar skulle minska och det totala antalet sålda öl i riket skulle minska, vilket är det som påverkar statens inkomst. Och det här är poängen. Eftersom skatten på arbete är extremt hög i Sverige är en ganska liten skattesänkning en garant för minskade uppsägningar på tjänstemannafirmorna och en ganska liten skattehöjning en ganska stor grund för uppsägning. Man brukar säga att lackmustestet för om ett samhälle är framgångsrikt eller ej är att titta på hur man tar hand om sina utsatta medborgare. Men hur många utsatta medborgare samhället producerar är naturligtvis också en faktor, och därför bör beskattning ske med förnuft.